Ja, hej. Hej och välkomna till en spännande stund med Backby Anders. Det har kommit ett paket ifrån Leif. Och man kan höra något som skramlar in i här. Det är en apparat som han inte har en aning om vad det är för någonting. Och det har egentligen inte jag heller. Men vi börjar så här att jag tar ur den här och så skruvar jag ser den i alla delar som går att ta löst. Så ska vi försöka lösa den här gåtan tillsammans. Det här är ju frågan om det här är någonting från sån här rymdskrot som har ramlat ner. Jag tyckte det stod NASA på en här, men jag är osäker. Men jag skruvar sär den här så ska vi reda ut det här. Jaha, är det någon som har en susning om vad det här är? Vi har alltså en kona här. Väldigt fin, han är slipad utvändigt. Så det är ju väldigt fin yta på han. Och sen är det ett hål här som... Ja, det är ju precis så en här vajern. Gå i hålet här. Och den satt ju i det här fallet inifrån här. Så han är, det ser nästan ut som man har klippt av han jämst ute där. Men jag funderar om det här är någonting som, det hör egentligen inte hit, utan är det något verktyg för att göra någonting med vajrar? Till exempel om man trejer en vajer här, det är det första jag tänker på. Om man liksom trejer en vajer här. Ni vet, de brukar ju fransa sig och hålla på, så det brukar de ju inte vara särskilt länge, utan om man kör i den där, en ny vajer vill säga, in där och så sätter man i någon form av nippel, inte en sån här skruvnippel, utan det finns ju de här som är fast klämda på vajrarna. Men ja, sen har vi en sån här, det här ser ju ut som det är handtaget här. Och den är ju inte bara att gänga på, utan normalt om man skulle ha gjort ett handtag till en sån här, då skulle man ju bara kunna ta en sån här pinne och gänga den i ena änden. Men av någon anledning så får man skruva den där inifrån här. Ja, man kan ju låsa skruven. Det sitter ju en låsskruv där också. Men jag tror inte, nej, den når ju inte in där skruven är. Men om man skruvar i den där och sen kan man då skruva fast den där. Och så kan man kanske låsa den där. Nej, skruven når inte ut och låsa den här skruven. Når inte ut och låsa den skruv som sitter där inuti. Så det är ju en väldigt annorlunda sak för om det nu är frågan om att få något handtag på den där av något slag. Sen har vi en sådan här. Med en. Den här är väl igängad också. Det var så jag tänkte, så har man ju kunnat gjort med handtaget. Man har ju gjort så här, bara gänga han i änden där. Så den ska sitta där. Sen ser det ut som det är någon... Ja, jag vet inte, det är ju... Det ser ut som det är någon pressad grej, så... Det ser ut som den här är härdad. Han är väldigt blank och... Ja... Och den ska jag i alla fall sitta i.
där. Och genom detta har vi en skruv härifrån. Så, då sitter den där fast. Men han är ju lite... Han glappar ju lite så här. Och så satt den här i här. Och den här kan man skruva ihop så här. Och nu, det är ju fingänga här i där man skruvar i den där. Och det var därför jag tänkte, i och med att man har fingänga där, om man nu skulle snurra på den där, så blir det ju lite, man får ju lite mer kraft. Men det är ju inte alls säkert, det kan ju vara fingänga ändå. För att i botten på den här är det ju koniskt. Om det är bara för, jag menar om man gör en sån här så borrar man ju in och så gängar man ju. Då blir det ju en kona i botten genom att du har borrat ner dit. Men det är väldigt fin yta även på den, men det går väl i och för sig. Det kan det ju vara. Men så satt den här vajern i här. Men det jag tänker på, det är väl om man säger att man skjuter i en vajer här. Att det här är bara någon restbit som har blivit över. Att man skjuter i en vajer här. Och så trär man på en sån här. Ja, inte en sån här skruvnippel. Utan det finns ju andra nipplar som sitter fast på. Ja, om vi säger gasvajern på en moped. Så sitter det ju en liten klump på klämd nere där man hakar i trotten. Och det finns ju lite på. Vad heter det? Såna här cyklar med massa växlar på. Och, ja, vajrar av alla slag. Men det här är ju, ja, hur grå vajer är det? Det här är ju i alla fall, det är 2 mm vajer. Så det är lite kraftigare än gasvajern på en moped. Men om man då har en vajer som sticker in där och upp här, så trär man på en form av hylsa, tänkte jag. Och sen gängar man ner den här. Men då är han ju så här också. Den där följer ju inte med. Man måste ju skruva på den där för att man ska få ihop det hela. Snurrar man på den här så händer det ingenting. Men det går att skruva ner den där. Så här långt då. Och då tänkte jag att då klämmer man, i och med att det är kona inuti, så kramas den där åt runt vajern. Det är min tanke bara. Men då har vi ju en annan gåta. Varför skulle han då se ut på det här viset utvändigt? Eller ska den här träs in i något motsvarande hål, skulle man ju kunna tänka sig. Eller varför är han konisk med slipad yta? Vi har ju en i Ucklum som brukar titta ibland. Som håller på med diverse rep och snoddar och, ja, kanske inte stålvajrar, men det är ju lite med att vinna och greja. Om det kan vara något, ja, kanske du har någon idé om det. Men ja, ni får gärna skriva i kommentarsfältet. Leif, han vet inte vad det är och jag kan inte säga vad det är. Jag har aldrig sett något liknande. Men så här såg det ut när det kom i alla fall. Och handtaget där går att skruva bort. Men inte bara gänga ur så det, utan man skruvar ur den där skruven där inne. Ja, och den som kommer in med rätt svar, han vinner en fotvandring för 2 till Grövelsjön. Ja, nej då. Har ni något förslag så... Jag är lite nyfiken på vad det är för någonting. Och han hade hittat den här bara, så han har ingen aning själv. Men är det någon som har sett något liknande? Eller har någon aning om vad det används till, så vore det ju roligt att få veta. Det var väl allt för idag. Ha det bra, så hörs vi. Hej!